jag till honom. Ja. Mycket. Så. Vad säger du bäst av honom? Ja. Bara hänga efter. Alltså bara. Alltså. I och för sig på morgonen så var det sunt trevligt. Ja. Det är fredag vi ska se den ikväll. Yes. Du har mycket utrymme eller? Vi har precis tittat på Book of Mormon, den var helt, alltså den var sjuk. Men det var också verkligen en som man gick och skrattade åt, alltså verkligen högt för sig själv. Man ska verkligen ha South Park humor dock, det underlättar otroligt mycket. Så mormor och morfar stannar hemma liksom. Ta inte med mormor och morfar. Nu ska vi äta på Duck and Waffle. Så vi ska till Central Line. Ja. Vi måste berätta, vi åker tunnelbana där man alltså väljer, man har sitt bankkort och så blippar man det. Hur smart? Du behöver liksom inte köpa biljett utan du tap in, tap out. Skitbra. Vi åker mot Liverpool. Liverpool. Åh jävlar, nej jag kan inte titta på. 40 våningar. Om jag tar ett stopp. Är det högre än det här? Fan, det är till och med så att jag känner så här i benen. Och bara... Gör det, ja. Ja men alltså, jag är inte... Om man tittar här, vi är på våning... Vi ska till våning 40. Alltså, det är så högt. Oh, thank you. Nu har vi tagit tunnelbana hem efter en jättegod middag på Duck & Waffle. Supergott och jättefin utsikt. Verkligen. Och här är vårt hotell, alltså. Jag trodde först att det var... Vad heter det? Ett skämt. Nej, men ja, det är också. Men... Det ser ut som ett palats typ. Det ser ut som ett gammalt museum, ett gammalt stadsmuseum. Ja. Ja.
lördag, vi har ätit frukost, vi har gjort oss fina och vi är redo för London. Yeah. Är du redo, Johan? Ja. Yeah. Yep. Johan har till och med rygg och allt. Yes. Vi har sovit asskönt och är utvilade. Oh. Let's go! Har du en nyckel? Ja, har du? Ja. Du först. Nu har jag funderat länge. Jag ska köpa... Vad fan, fokusera. Den är lika suddig som jag känner mig. Ja. Kan jag säga det? Ja, exakt. Jag ska köpa en YSL. Ska bara gå över vägen så är vi framme. Det är helt fantastiskt. Vi ska kolla åt höger om hur vi är långt. Jag köpte en väska. Vilken fin bil. Ja. Så måste man åka när man har köpt en fin väska. Man måste åka fin bil också tillbaka till hotellet. Där till. Här är den. Älskar det här. Jag är så nöjd. Här har jag köpt lite andra grejer. Här är... Jag älskar Rimmel. Det här var någon ny Wake Me Up. Det här är den jag brukar ha. Match Perfection. Det här ska tydligen vara någon riktigt ny grym moisturizer. Den här ska vara en grym mascara. Nu har jag köpt lite olika masker så här. Och sen Holiday Glow. Det här var ju det mest random. Kollagen. Jag har så dåliga naglar och hår. Och sen Glow. Inner Beauty Powder. Nice. Druckit och ätit klart på Scarves bar som tillhör Rosewood. Vi är tilltugg och nu är vi på väg till Bob Richard för jättegod middag och vi träffade några riktigt trevliga engelsmän. Riktiga engelsmän och vi har lyssnat på liveband. Ja, och här är min nya väska. Det är därför vi har paraplyt, för att skydda väskan. Det är inte för att skydda någon av oss, utan det är för att skydda väskan. Det är för att skydda väskan primärt, men också oss. Det regnar dock inte, så vi kan nog ta bort den här. Det här är jättetrevligt. God morgon!
är söndag och vår sista dag i London. Sucks. Igår som ni såg så satt vi på en härlig bar här på hotellet som heter Scars. Sen gick vi till Bob Bob Richard där vi åt jättegod mat. Det var rysk mat. Chicken Kiev. Chicken Kiev, alltså den var så god. Ja, sen åkte vi hem och nu är det morgon och vi har ätit en god frukost. Vi ska checka ut vid 12, vad är klockan? Typ 10, något sånt. Ja, den är typ 10, men vi tänker att vi checkar ut nu för vi ska göra Londons gator. Igår blev det ju sagt lite shopping, så idag blir det nog lite mer gå runt, titta på sevärdheter. Är du redo? Ja. Yeah. Vi har haft sån tur med vädret. Det har varit strålande, eller strålande sol. Men det har varit sol. Jo, det har varit strålande sol. Och 16-17 grader. Så skönt. Idag är det klassiskt Londonväder. Så här ser det där jag tittar ut. It rains. Det regnar. Men nu ska vi alltså gå ner och kika ut. Kanske säga hej då till Pearl. Alltså Pearl är världens finaste hund. Ja. Undrar hur länge Pearl har jobbat här på Rosewood. Ja. Jag har köpt ny foundation. Jag tycker jag ser fräsch ut. Ja, verkligen. Vet du vad jag glömt? Ja. Passen. Oh, vi hade glömt passen i safen. Är ni sån? Så jag vill alltid bädda innan jag går, även om det är ett hotell. Eller i alla fall lägga liksom fint. Jag vet inte om det hjälper eller skälper. Men ja, nu ska vi checka ut och min älskade väska är redo för en tur på Londons gator. Ja. Här har ni bron som är med i Harry Potter. Och för er som inte har sett den här bron tidigare så kan jag säga att den är med i The Death Eaters i Harry Potter. Eller heter det inte? Nej, okej, The Death Eaters kommer och förstör den. Men den är med i filmen. Det är nog Deathly Hallows, den första. Ja, nej. Jo. Den första av trilogin där i slutet. Ja, det är ju inte en till. Det får ju slutet. Men den första av de två. Tror jag. Du och jag är obviously inte bra Harry Potter-fans. Alltså, eller vi älskar Harry Potter. Men vi kan inte bra. Hallå, kolla på det här. Cleaning the river. Bra va? Mycket smuts som fastnar där. Undrar många här som tänker på just Harry P. Ja, det är någonting. Va? Det är nog ett gäng, fungerar. Jo, nu de kommer. Dit bort ska vi. London Bridge. Det var kul, du. Det här är inte London Bridge. Det står för helvete London Bridge. Ja, men då är inte den bron vi letar efter. Vi har letat efter den här jävla, för vi tror att det hette London Bridge så länge. Bara det att den här trappan är väldigt brant. Vad sa du? Den här trappan är väldigt brant. Vad heter då den här bron som är så känd? Ingen aning. Ja, uppenbarligen inte London Bridge. Nej, det är vi är här, jag hoppas det inte här. Nu! Ja. Och vi har köpt jättegod varm choklad. Kaffe. Nej. Varmklad. För det är inte kallt, men det är kanske 10 grader och regn. Ja. Så det passar det bra. Det här är ett gammalt båtvarv. Som de tydligen har stängt in under ett fint tak. Mm. Superfint verkligen. Vi är alltså fortfarande på väg till den här bron som tar evigheter. Men vi går ju också 3 kilometer i timmen. Ja, det är ingen powerwalk. Nej. Vi är båda lite trötta idag. Det blev ganska mycket goda drinkar igår. Mycket goda drinkar. Men det var det värt. Verkligen. Skål.
Nu är vi alltså vid Tower Bridge, det är det den heter. Kunde man ju gett sig alltså här borta också så står det på riktigt en fågel som man verkligen kan ta liksom selfies med. Alltså den gillar det. Lite folk. Nu är vi finally här på Tower Bridge. Den är fin. Verkligen. Ta bort alla turister. Nej, turister. Det är också turister. Ja, den är jättefin. Vi har haft lite av en photoshoot, måste vi ju erkänna. Ja, 600 bilder senare och Johanna är nu. Nej, inte 600 bilder. Trevligt. Vi fick slut på minneskort för jag tror att byta, så det säger ju en del. Men det är för att vi har filmat. Ja. Nu är vi hungriga. Så nu letar vi efter faktiskt en Shake Shack. För det har vi hört ska vara bra. Och vi är sugna på hamburgare. Vi har inte ätit onyttigt i den här helgen alls. Exakt. Inte alls. Nej men det tycker jag inte. Fint! Quote of the day, läste du den? Läste du quote of the day? Nej. What you have, many can have what you have, but no one can be what you are. Fin va? Vart ska vi nu? Hur stor är det här? Det är bra. Hur var början? Får inte filma sådär. Han blev jättegod. Vad sjukt faktiskt. Jag tog en Shake Shack Meister. Shake Meister? Va? Shake Meister? Meister, ja. T2 och handlade, vi skulle handla te men det blev matcha istället. Ja, och en, för att vi hittade två jättefina flaskor. Ja. Som vi verkligen är superglada över. Det blev en svart och sen blev det en vit med sparkles som jag tog. Åh men det är så mysigt. Ja. Supernöjda. Alltså det är livsfarligt cyklar. Alltså, jag fattar inte hur det går till. Nej, vi skulle aldrig våga cykla här. Alltså, det är verkligen det är så... Varenda sekund så är de på väg att bli överkörda. Det är liksom helt... Ja. Är vi på väg åt rätt håll nu eller ska vi gå in här? Jag tror vi ska gå in här. Checkat ut från Rosewood. Du är ju ja, vi är inte ledsna. Mm. Gud, vi har gått och gått de här dagarna. Ska vi se hur långt det har gått idag då? Mm. Jag tror det hade gått 19 000 men det var igår hade jag gått 21. Så benen känns kan man ju säga. Mm. Och i slutet av den här resan, för jag har letat hela resan efter, alltså min största idol i livet är ju Zoella, Zoe. Och det är en youtuber och hon har gjort massa produkter. Så jag ska visa dem sen. Men jag hittade dem äntligen i Superdrugstore och jag är så lycklig. Ja. Jättekul. Ja. Varför bäst med resan då? Och jag vet inte, jag tycker bara att det har varit så skönt att hänga runt och bara såhär, vi har ätit så bra mat, alltså det går inte att sticka under stolen, men alltså jag tror nästan häftigaste grejen var på första kvällen, för då hade vi först varit på Bukomoa, vilket var sjukt bra med skalt, men sen så efter det så hade vi sen middag på Daxomo Food,
Ja, och då var vi på 40 våningen. Mm. Vilket är, alltså, det är så jävla högt, alltså, det går inte. Och hissen gick snabbt också, lite så. Ja. Lite vi så måste sätta lite skrämda ut när vi kom upp. Hon frågade typ så här, hur mår ni? Men folk måste ju på riktigt ha blivit rädda, alltså. Ja, men det var, för det var så här glas, alltså hissen var i glas. Mm. Så det var liksom ut mot gatan, så du såg hela vägen upp. Ja. Och hela vägen ner. Så det blev en snabb drink när vi kom in där. Alltså. Ja. Det var hemskt att låta, men det är verkligen. Men nu är vi på väg till Heathrow. Mm. Och idag har vi som sagt bara gått runt och typ tittat på sevärdheter. Medan igår var mer shopping. Ja, alltså. Så mycket sevärdheter. Nej, men vi har ju gått på. Nej. Nej, det är sant. Vi skulle verkligen gå till. Ja, men vi har sett dem andra också. Ja. Vi har verkligen, vi har sett det förut. Så det här var mycket mer trevligt, bara gå omkring och hitta roliga små ställen och sådär. Mm. Mm. Vi har alltså checkat in nu här och Johan står, vi står framför Harry Potter-shoppen. Det var mest en fin tröja. Det är kul med Harry Potter, men det är en väldigt fin tröja. Ja, faktiskt väldigt fin. Och här är de här chocolate frogs. Va? Jag tänker typ köpa. Ja, men gör det. Vilken tycker du? Jag ska låna. Jag tror att... Ja, jag tror en blå. Och där är den här. Ser du den här? Men vill du inte testa den då? Ja, verkligen. Vad sa du? Ben noodle. Här har de laddare här. Ja, så jävla små. Avgångarna där borta. Och så har de också express menu. Om man är in a hurry. Så smart. Älskar ordet nibbles. Små, liksom små, litet snack. Nu har vi bordat. Du kan starta egen julkanal. Vad tar du? Ja, nu ska vi... En kille som två gånger har 1000 videos är rolig. Och sen då han är 9000. Ja, Johan är tvingad och nu är han jättebra. Det är tummen upp om du tycker det. Jag tycker inte. Hans. Ni behöver inte subscriba, men like. Nu ska vi bara chilla och sova och sen är vi framme och så då är klockan sen. Ja, tack för att du tittade.